1166 beräkna 25,4. Sorry, av först. Tjugofem komma fyra dividerat med 10. Då har vi, flyttar vi kommatecken en gång till vänster, så har vi 2,54. Det är 32,50 dividerat med 0,1. Och då förlänger vi den med 10, därför det är en tiondel. Så har vi 32,50. Multiplicerar med 10, dividerar med 1. Så har vi till höger 325. C, 0 annars. 2, dividerar med 0,1. Multiplicerar vi med 10, därför det är en tiondel. Så har vi 20 dividerat med 1 är lika med 20.